Ja, det är nog svårt att beskriva den här känslan, men jag är nog otroligt glad och det är jättehäftigt att få vara med och vara en del av laget som tog Blyfox damerna till ligan. Det har varit en lång resa. Vi har fått spela mycket, mycket matcher som är roligt förstås, men det känns nog riktigt bra att få den här belöningen till slut efter alla matcher. Jag har nog bara det på känn att allihopa i laget har varit så inställd på att vi ska ta oss hit till B-ligan och allihopa har kämpat och gett allt, så jag har nog hela tiden haft känslan av att vi kommer klara det här. Jättestor, som jag just sa, att allihopa har nog verkligen kämpat och gett precis allt i alla matcher och den här viljan att ta sig till ligan har nog varit stark och det är klart att det ligger mycket jobb bakom också. Vårt lag, alla är kompisar med alla, vi är som en enda stor familj och det här, det är nog jättebra laganda i vårt lag och jag trivs jättebra. Jag vet inte vad jag ska säga, ett fantastiskt lag helt enkelt. Ja, det är nog häftigt och jag ser framför mig tuffare matcher, vilket vi nog också förtjänar att. Jag tror det här är rätt plats för oss. Många vinster tror jag nog på.